företaget som sedan starten i slutet av 50-talet gått från att ha varit ett enmansföretag till att bli en börsnoterad koncern med över 800 anställda i flera bolag och med försäljning i 15 länder. Allt tog sin början 1957 då Kurt Blomqvist, som var chef för flygförvaltningens kontroll vid Saab, tog itu med att förverkliga sin husvagnsdröm. Första vagnen byggde Kurt under skärmtaket vid sin villa på Rosenlund i Jönköping. Några veckor innan semestern stod husvagnen klar och knappt var den ute på gården förrän grannen visade intresse. Kurt fick ett erbjudande som han inte kunde motstå och sålde vagnen på stående fot. Så nu kunde familjen åka på riktig semester och bo på hotell. Men familjen blev så besviken att Kurt lovade en ny husvagn som skulle vara klar 3 veckor senare. Och det blev en hård kamp mot tiden. Riktigt klar blev inte vagnen, men tillräckligt för att familjen kunde ge sig iväg på sin efterlängtade semester i en egen husvagn. Material och verktyg stuvades in i packningen och medan hustrun och döttrarna njöt av ledigheten på olika campingplatser byggde Kurt vidare på sin husvagn inför andra intresserade campare. Väl hemma igen dröjde det inte länge innan han sålt även denna vagn och därmed var grunden lagd till Sveriges mest betydande husvagnsindustri. Försäljningen av de 2 hemmasnickrade husvagnarna gav mer smak och Kurt fortsatte full av optimism på den inslagna vägen att producera husvagnar på sin egen fritid. Sin första serie om 8 vagnar skulle vara leveransklara till säsongen 1960. Materialet till vagnarna kunde han köpa tack vare ett lån från sin mor som räckte över 5 000 kronor med det välmenta rådet att han inte skulle ta sig vatten över huvudet. Kurt hade ju fortsatt fast anställning och trots att efterfrågan på hans husvagnar blev långt över förväntan dröjde det fram till 1963 innan han vågade låta sin hobby övergå till ett heltidsjobb. När Kurt gick in till sin chef på flygförvaltningen och berättade att han skulle säga upp sig svarade chefen: "Vilken idiot du är! Men", fortsatte han, "det är skönt att det fortfarande finns sådana som du här i Sverige." Och Kabe är alltjämt en föregångare när det gäller utvecklingen av fritidsfordon. Många är de olika lösningarna som sett dagens ljus på Kabe-fabriken som idag utgör standard i branschen. Innovationerna har duggat tätt och många av dem är patenterade. Det gäller till exempel fönster som tätar mot dubbelt glas, vattenburen golvvärme, sandwichkonstruktion, Flexline-systemet och mycket annat som vi idag ser som självklarheter. Några mer udda produkter som rullat ut från fabriken i Tenhult är till exempel husvagnsbåten som Kurt började rita 1968 och som ställdes ut på Elmia-mässan 1985. Världens första husvagn med 2 våningar från 1971 som också fick sin uppföljare i Royal Tower 2008. Och så Kabe Imperial Tower som togs fram till Kabes 60-årsjubileum 2017. Kabe Expansion från 2002 med utdragbara sidosektioner och Kabe Royal Hacienda, världens längsta husvagn från 2004. Hacienderna produceras idag på en egen tillverkningslina. Sedan starten i Tenhult 1962 med en fabriksyta på 300 kvadratmeter har Kabe-fabriken byggts ut i åtskilliga omgångar. Förutom att Kabe har sin tillverkning i Tenhult i 4 olika produktionsanläggningar ligger även huvudkontoret för importen av Adria Caravan här. Vid årsskiftet 2005-2006 installerades en mekaniserad tillverkningslina på husvagnsfabriken där vagnarna automatiskt flyttas mellan de olika arbetsstationerna. Tidigare hade man en manuell tillverkningslina där vagnarna flyttades för hand.
På den plats där den gamla manuella tillverkningslinan låg sker nu bland annat förmonteringen av de olika snickeridetaljerna i direkt anslutning till den station där de ska monteras in i vagnen. Kabe arbetar efter Toyota-modellen i fabrikerna. Det kallas även för Lean Production och är efter japansk förebild. Det handlar om att ytterligare kunna öka flexibiliteten och kvaliteten och att skapa utrymme för alla att påverka byggandet i varje moment. Från konstruktörernas ritningar till hur man faktiskt drar in varje skruv. Husvagnsfabriken är på 28 000 kvadratmeter inklusive reservdelshantering. Den motoriserade produktionslinan är 125 meter lång med 11 stycken olika arbetsstationer. Totalt arbetar här 220 personer med att tillverka 10 husvagnar per dag. Som en av få husvagnstillverkare i Europa har Kabe alltid haft en egen snickerifabrik. Snickeridetaljerna blir allt mer komplicerade och därför krävs fler och mer avancerade maskiner. Kabe har under de senaste åren investerat åtskilliga miljoner i nya lokaler och snickerimaskiner. Snickerifabriken har en total produktionsyta på 5 500 kvadratmeter. Totalt arbetar 80 personer i Kabes snickeri. Onormalt arbetar man i 2 skift för att hinna tillverka alla de tusentals detaljer som behövs för en enda husvagn eller husbil. Kabe har också ett unikt utvecklingscenter för både husvagnar och husbilar. Som marknadsledare i Sverige har Kabe en position som ständigt måste försvaras. Därför satsar företaget ännu mer på forskning och utveckling. Alla utvecklingsfrågor finns under ett tak. Här finns möjlighet att göra alla tester som rör exempelvis el- och vatteninstallationer. I prototypverkstaden finns vågar fastmonterade i golvet och en köldkammare som är unik i branschen. Här testas både husvagnar och husbilar i minus 30 grader och upp till plus 55 grader. Och i regnkammaren besprutas vagnarna och bilarna under högt tryck. Husbilar började Kabe serietillverka 1983. 8 husbilsmärken fanns då på den svenska marknaden. Några exakta uppgifter om hur många husbilar som såldes då finns inte, men det rör sig om något 100-tal. Det var då Kabe bestämde sig för att satsa på denna nya marknad. Samarbete med Volvo hade man sedan tidigare, så det var naturligt att använda en Renault Master som då importerades av Volvo som grund för nyskapelsen. Och namnet var givet. Kabe Travel Master. Idag kan Kabe tillverka upp till 1200 husbilar per år i de 23 000 kvadratmeter stora husbilsfabrikerna. Kabe installerade en motoriserad produktionslina i husbilsfabriken 2009. Idag finns det 2 olika produktionslinor, en för de helintegrerade husbilsmodellerna och en för de halvintegrerade. Till modellåret 2020 lanserade Kabe en uppmärksammad nyhet i form av en helt nyutvecklad van. Kabe Van håller samma höga basstandard som Kabes övriga husbilar och är anpassad för året runt bruk. Produktionstekniken för Kabe Van skiljer sig en hel del från tillverkningen av de övriga husbilarna då Kabe Van byggs i en färdig skåpbilskaross. Intresset för små lätta husbilar i vansegmentet ökar stadigt och 2020 gjorde även Affinity Camper Van entré på den europeiska marknaden. Affinity är ett helt nytt varumärke med tillverkning i Polen men med svenska Kabe som delägare. Hela konceptet präglas av innovation och användarvänlighet. Här finns en innovativ sänglösning i form av en våningssäng över passagerarsätet. Hos Kabe satsar man inte bara på utveckling och tillverkning utan också på ett starkt och väl utbyggt återförsäljar- och servicenät. Kabe har också ett omfattande lager av reservdelar.
I de drygt 2500 kvadratmeter stora lokalerna finns minst 4500 pallplatser och massor av artiklar från 90-talet och framåt. Den som väljer en husvagn eller husbil från Kabe kan alltså känna sig trygg, inte bara när det gäller konstruktion och materialval, utan också när det gäller reservdelsförsörjningen. Hos Kabes auktoriserade och välutbildade återförsäljare får du professionell hjälp att välja rätt fritidsfordon. När du har hittat den perfekta husbilen eller husvagnen kan din återförsäljare hjälpa till att ta fram en passande och konkurrenskraftig finansieringslösning och försäkring via Kabe Finans. Under de senaste årtiondena har Kabe investerat åtskilliga hundratals miljoner i nya produktionsanläggningar, maskinpark, monteringslinor samt teknik- och utvecklingscenter. Allt för att du som kund ska erhålla en av marknadens bästa husvagnar och husbilar. Välkommen till Kabe!